Så här ska vi nu gå igenom regeringen, vilka som sitter i regeringen, olika typer av regeringar och vad regeringen gör. Planera samhällsutvecklingen. Regeringen gör olika prognoser och bedömningar av framtiden. Ibland tillsätter de utredningar och kommittéer för detta arbete. I detta uppdrag ingår att ge riksdagen förslag till nya och ändrade lagar. Sådana förslag kallas för propositioner. Man fattar beslut i olika ärenden. Regeringen bestämmer bland annat mer i detaljer och tillämpning av de lagar som riksdagen har fattat beslut om. Detta blir i form av en förordning till myndigheterna. Man verkställer de politiska besluten. Detta görs genom att man leder arbetet i statsförvaltningen och de olika myndigheterna. Man deltar i EU:s ministerråd där man representerar Sverige. Vem sitter i regeringen? Regeringen leds av statsministern, regeringschefen. Där sitter ministrar. Ministrarna är utsedda av statsministern och ministrarna har fått olika ansvarsområden. Till exempel utbildning, försvar, näringslivet. Till sin hjälp har de olika ministrarna departementen, försvarsdepartementet, utbildningsdepartementet, näringsdepartementet etc. Vad finns det då för olika typer av regeringar? Jo, det finns majoritetsregering. Det är när man har stöd av en majoritet i riksdagen. Det finns minoritetsregering. Det är när man har stöd av en minoritet i riksdagen. Enpartiregering. Det är när ett parti bildar regering. Och koalitionsregering. Det är när flera partier bildar regering. Så, då ska vi titta lite närmare på de olika typer av regeringarna. Vi börjar med majoritetsregering, enpartiregering. Den ser ut så här. Här ser vi rött parti är i egen majoritet och bildar då en majoritetsregering. Dessa kommer att få igenom sina propositioner. De behöver aldrig kompromissa. Detta har bara hänt en gång sedan demokratin infördes i Sverige. Då har vi gått igenom majoritetsregering, enpartiregering och nu är det dags för minoritetsregering, enpartiregering. Här har vi en regering som har stöd av en minoritet i riksdagen. Denna regering kommer ha stora svårigheter att få igenom sina propositioner i riksdagen. De måste hela tiden ha stöd av de gröna eller de blå. Så, då ska vi gå igenom majoritetsregering, koalitionsregering. Den ser ut så här. Här har de röda och gröna bildat en regering. Denna regering stöds av en majoritet i riksdagen. Om samarbetet mellan de röda och gröna håller så kommer de få igenom sina propositioner i riksdagen. Så, sen tar vi det sista, minoritetsregering, koalitionsregering. Det ser ut så här. Här har de gröna och de blåa bildat en minoritetsregering. De stöds av en minoritet i riksdagen. Denna regering kan få svårt att få igenom sina propositioner i riksdagen. Då var det dags för lite frågor. Vad heter vår statsminister? Vilken minister har hand om utbildningsfrågor? Vad heter hen? Vilken typ av regering har vi nu? Har vi majoritetsregering, minoritetsregering, koalitionsregering, enpartiregering? Vilken kombination av dem? Vilken typ av regering hade vi mellan 2002 och 2006? Majoritetsregering eller en minoritetsregering, koalitionsregering eller en enpartiregering? Och vilken kombination av dem? Vilken typ av regering hade vi 2006 till 2010? Minoritetsregering, majoritetsregering, enpartiregering, koalitionsregering och vilken kombination av dem?